I och med att vi inte kunde träffas och ha en avsutten träff så tyckte jag det var roligt att ge lite träningstips och inspiration för vintern för vårt unghästprojekt. Så jag är här med Aminda som arbetar mycket med unga hästar. Och du kan väl introducera lite grann och se lite mer vad du har gjort inom ridsporten? Ja, Aminda Ingulfsson heter jag då. Bor i Flyinge och rider fyrstjärn i Falthavan. Har även ganska mycket unghästar som jag utbildar och har elever, C-tränare i både dressyr och hoppning. En fråga som jag ofta får är hur man tränar en ung häst bra över vintern. Och jag tänker på kvalitet hela tiden och allsidig träning. Om jag börjar lite grann med markarbetet kanske, så tycker jag det är otroligt viktigt om man tänker träningsskalan. Det börjar med rytm och kontakt och att det verkligen fungerar. Hur ser du på det? Jo, det jag märker mest hos mina elever är ju att de ofta glömmer kvaliteten i grundridningen. Det här att göra en väldigt bra övergång från skritt till trav. Att göra en halt där hästen faktiskt står stilla och är avspänd. Så just komma ihåg att vara lite konsekvent på att få bra grundridning. Det tycker jag låter jättebra, att vi är konsekventa, vi håller kvalitet, vi gör de här grundprinciperna på ett riktigt bra sätt. Mm. Sen i hoppningen, hur tänkte du där med dina hästar? Jag vill ju gärna med de unga hästarna att de travhoppar ganska mycket för att bygga styrka och att de inte bara hoppar på fart utan att de lär sig att använda kroppen liksom, och bygga styrka inför senare större uppgifter. Och sen är det bara det här också grunderna att man kan rida rakt fram, man ska kunna reglera galoppen, hästen ska galoppera i det tempot du vill ha. Och att man inte krånglar till det för mycket. Nej, och om man... Terrängträning med unga hästar. Jag ser mest att det är viktigt att hästar lär sig olika hinder. Hur tränar du med dina? Jo, jag vill ju att de ska hoppa olika typhinder snarare än att de ska hoppa stora hinder. För det är ju hinderbiblioteket behöver ju fyllas på med nerhopp och upphopp och diken och häckar och att de ska ha sett så många olika typer av hinder som möjligt. Ja. Och där också tycker jag, vi pratar väldigt mycket med äldre hästar att de måste vara snabba och gå inom tiden. Men här tycker jag åt andra hållet att det är viktigt att hästarna får tid på sig att förstå hindren. Ja. Och tempot kanske inte är så viktigt, men att det passar uppgiften vad man gör. Ja. Om vi har pratat lite grann om terrängträning, då kommer man ju väldigt snabbt in till konditionsarbete. Och om vi pratar unga hästar, hur mycket specifikt konditionsarbete gör du med dina? De som går upp till 100-klass, i princip ingenting alls. Mm. För de gör ändå så pass mycket varierat arbete där de bygger kondition. Sen om man har en häst som kanske inte riktigt har fattat det här med att galoppera, så kan man ju ta med en kompis och gå ut på en galoppslinga eller så att de kommer på att det är roligt att springa. Mm. Men annars gör jag inte så mycket förrän man kommer upp mot tvåstjärnigt. Då kanske man vill börja lägga in något galoppjobb så att de lär sig det också. Jag tycker det låter jättebra. Och för mig är det också samma sak där, det är kvaliteten hur de galopperar. Att de galopperar i balans mellan hand och skänkel. Som är viktigt, mer än vilket tempo de galopperar i. Jag får ju en del frågor om hur vi vilar våra hästar. När jag började rida fälttävlan så vilade hästarna ifrån mitten på oktober tills 1 januari. Hur gör du med vilan med dina unghästar? Ja, de brukar väl vila i perioder. Inte så länge i taget. Kanske 1-2 veckor.
Ibland vilar de helt, går bara hagen. Ibland kanske man vilar från hoppning. Då kanske man rider ut i skogen eller jobbar vidare på markarbetet. Det blir ju lätt så här då, så att man fastnar i ridhuset. Och då kanske man får ta en paus från det och bara komma ut. Och sen kan man ju använda skrittmaskin, tömkörning, variera. Så varierad vila, det behöver inte alltid vara att de bara går ut i hagen och inte gör någonting, men kanske kommer bort ifrån att tänka på tekniskt arbete ett tag. Precis. Och just det här också att man får läsa av hästen. Om man jobbar vidare och inte tycker att det blir bättre, så kanske man ska tänka till att det kanske inte är mer träning som gör det bättre, utan den kanske behöver vila från det istället så att det hinner mogna. Många hästar är ju bättre när de har vilat en vecka eller två. Ja, bara man har gjort arbetet först. Ja. Jag håller absolut med. Och där så är det också, man får läsa av hästen. Det kan inte vara lätt, helt lätt ibland. Och antingen, du arbetar med många hästar, du får säkert en känsla för det. Men där tycker jag det är viktigt annars att man har ett bra bollplank. Och även faktiskt om man är lite duktigare ryttare, att man har någon annan att prata med sina idéer om. För att lättare komma att få fram och lättare undvika de misstagen man har. Och just det där också, om man har sin tränare och tränaren kanske kan reflektera över att men nu har det inte blivit något bättre. Nu kanske du faktiskt ska vila hästen istället. Eller man, någon som inte ser hästen så ofta ser att men nu har den blivit lite högre bak. Den kanske är en växtfas. Den kanske behöver vila från detta nu. Och att man vågar prata med sina tränare och kollegor, så att säga. Och när du säger våga prata med tränare, då tänker jag på hela teamet man har runt omkring sig. Hur viktigt det är att om man har topphästar så måste man ha toppteam. Ja. Det är inte att man behöver kunna allting själv, men att man förstår vad man är bra på och tar hjälp där man inte är bra. Det går inte att... Det spelar ingen roll hur snabb en bil är om den bara har tre hjul på sig. Så om du har ett team där det är någonting som fattas, så kommer det inte fungera. Och att man är ärlig med det om man ska ta sig framåt. Ja. Teamet är ju jätteviktigt, man klarar inte allt det här själv. Man måste ju ha en bra hovslagare, bra veterinärer, bra foder. Alltihopa måste ju fungera. Ja. För att det ska bli bra i slutändan. Och jag tänker lite grann med unghästar, att man gör den där planen framåt. Om man då till exempel tänker unghäst-VM. Mm. Att vi har en... Kan hela teamet arbeta på den nivån? Eller vad är det som fattas för någonting? Mm. Det går ju också mycket snabbare att träna en häst än det gör att träna en ryttare. En ryttare kanske kan bli jättebra, men om 6, 7, 8 år. Vi hoppas de här hästarna ska bli fantastiska unghästar på ett unghästvigam om kanske ett eller två år. Så är det därför den skillnaden kommer. Okay. Nästa gång vi kommer träna med i unghästprojektet, då vill jag att vi tar med oss lite granna planer över vintern. Och om vi kunde tänka på att göra en riktigt bra plan framåt mot unghäst-VM, så det blir lite mer specifikt. Ni sätter kanske små mål på vägen för att se till att man verkligen är i fas. En annan sak som jag tycker också är viktigt, som vi pratade om förut, att det här med bollplanket. För med bollplanket, då använder man det verkligen bra nog för att stämma av. Inte bara hästen går, men hela teamet runt omkring. Har vi gjort precis vad vi kan för att bli så bra som vi vill bli. Så bollplank är en annan bra bit. Och sen kan man då sen till grundridningen. Jag kan inte prata bra nog, länge nog om grundridning. Och det är precis att hästen på ett avslappnat och fint sätt kan gå i skritt, trav och galopp, oberoende om det är inne eller ute eller på terrängbanan. De tre första bitarna av träningsskalan, jätteviktig. Rytm, kontakt och lösgjordhet. Sen om hästen kan stå still, håll kvalitet med det, så har ni verkligen sett en bra grund för att fortsätta framåt. Unghästprojektet så som vi arbetar, jag tycker det är jätteintressant med videofilmerna. Jag tror det är någonting som... jag inte hade räknat med att vi fått in så många kanske hästägare som vi inte hade sett annars. Det tycker jag var jätteroligt. Och sen så, om man då arbetar framåt med den här idén och har flera observationstävlingar som vi hade tänkt ha nästa år, så att vi får chans att träffa hästägare, se hästar ute på tävlingar.
Det tror jag kan bli ett steg framåt. Det tror jag också kan hjälpa till. Liksom sätta den här trappan när man gör en plan framåt mot Riders i Sverige och sen mot Unghäst-VM, så man känner att man är i fas. Om man nu vill rida i Unghäst-VM och faktiskt kommer så långt, kan inte du berätta lite om hur det var nu senast? Mm. Så två saker. Först, jag tycker att Unghäst-VM är absolut inom ramen vad som är okej för många svenska unga fältarbetshästar. Jag tror vi måste bara se till att två saker. Att vi gör en bra plan för och se till att vi har bra nog ryttare som sitter på de hästarna. Då är Unghäst-VM väldigt, väldigt möjligt. Det är en jättefin, fantastisk tävling. Det kommer ryttare från hela världen, hela Europa, många som kommer och tittar. Det är en fantastisk upplevelse för vem som helst. För hästägare att vara där, äta god middag, titta på hästar, fantastiska tävlingar. Jag kan inte säga det bra nog. Så det gäller bara att göra planen bra. Ja, om jag nu har en häst som går Breeders i Fälthallen här i Sverige, 6 år. Och jag vill rida Unghäst-VM. Vad är egentligen den stora skillnaden? Ja, du får bara se till att hästen är i rätt fas. Och vad jag menar med det, den ska vara bra i tvåstjärnig klass. Om du kommer till Breeders och en häst som går i 70% i syren, så håller du standard med många där nere. Terrängen är helt okej, men den är lite längre än en 6-åring är van med. Sen ska galoppera i 8 minuter. Men många, nästan alla hästar jag ser där, galopperar väldigt bra och kommer i mål med öronen framåt. Så det är verkligen någonting som är inom ramarna för vad som är möjligt. Och en stor skillnad är väl kanske att där blir ju hoppningen sist. Och det är ju många i Sverige som inte har provat på innan kanske. Ja, och det kommer kanske träna på. Ja, men jag tror inte det är så stor grej, speciellt när en häst är 6 år gammal, den förstår inte riktigt att den är trött, den tycker bara livet är roligt att få vara i Frankrike. Men det är precis sådana saker man lär sig om hästarna när man först kommer ut. Då skulle jag bara vilja avsluta med och önska er alla en god jul och hoppas ni har en jättebra vinterträning. Jag ser verkligen fram emot att se er både i mars när vi tränar tillsammans men också på tävlingarna under året. Så också tack till Aminda och all den erfarenheten du ger oss med alla de hästar du rider. Och hoppas vi får se dig snart igen. Tack så mycket.